Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig, jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Hej. Hej, hej. Va? Du var jätteglad först och sen bara dissade ihop. Hej. Hej, det är bara bra. Jag tror att det är bara du i Orsa som kollar på min blogg. Jag tror inte det är någon annan. Är det ingen annan? Jag tror inte. Nej. Jag tror du är den enda. Hur känns det? Det känns jättebra. Enda Orsingen. Äkta Dalkulla. Vad sa du? Hej. Hej. Va? Hej. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi ta gå en sväng. Var ska vi gå? Vi får skjuts upp till Noret. Sen ska vi gå från Noret ner till Mora centrum där vi bor. Mm. Vem ska skjuts upp oss till Noret då? Jag vet inte. Vi får se om vi hittar någon hobo. Här hittar vi en. Jag skojar bara. Vår egen lilla hobo. Känns det som att det börjar regna eller? Ja, det gör ingenting. Ja. Vi är man. Tog du med positiv där? Ja. Små bort min telefon. Var min då? Har du telefonen med dig överhuvudtaget? Ja. Ja. Ja, så det är vad vi har tänkt göra nu. Det är planerna. Alltså, anledningen till att jag kör med den här kameran är ju dels för att den är så liten, men det är inte riktigt därför. För att när jag är här uppe så tänkte jag att jag skulle köra med den andra kameran, eftersom när jag gör mina vloggar så, mina vanliga vloggar, så vill jag ju liksom kunna ändra sådär med farten och så. Det går inte med den här videofilen som det här blir mycket. Va? Nej, det blir helt knasigt, jag vet inte varför. Är det komprimerat? Ja, kan vara det. Kan vara någonting, det måste ju vara det. Finns ju ingen annan. Så men därför, det måste vi gå och konvertera till ett annat format. Jo, det gör det väl säkert, men sitta och hålla på med det hela tiden. Ja, nej. Det känns onödigt. Jag vill ju bara kunna lägga in och göra. Ja. Så, och nu när jag är uppe i Dalarna och har min blogg här uppe, så är jag ju ute mest och gör blogg. Och då vill jag egentligen ha den andra, för då kan man liksom göra sådana roliga saker. Med rösten och sånt där. Så som vi ska göra när du ska göra blogg. Ah. Med din röst ute. Har vi den stora då? Berätta varför då? Varför? Vi kör med den där. Jo, det är bara, det är bara för att jag... Micke glömde... Va? Micke glömde laddsladden till den andra kameran hos Danne. Mm. Nej, det var jag som glömde den. Mm. Är det bara en... Ja, det är bara en vagn. Två vagnar. Två. Tågkompaniet. Tåg i Bergslagen. Så därför sa jag den här, och som sagt, nu ska jag och Micke ut och vandra, köra dagens pass. Startar du direkt så bara? Nej, jag ville bara hålla den vaken. Mm. Ska du starta? Ja. Kan du starta, startar du direkt eller på 10 sekunder? Jag tror jag startar direkt. Mm. Ska jag kolla? Nej, är det bättre? Ja. Mm, tryck då. Ja, nu räknar du på här. Det stod att... Åh, shit, så går jag förbi han. En kalori direkt. Shit, jag går bli så smal på den gångturen. Det kändes helt värdelös att gå förbi liksom värsta McDonalds med hamburgerrestaurangen. Nu går vi från ett ställe i Mora som kallas Noret. Mm. Och vi ska gå från Noret till... Ska ni till Mora centrum? Till Mora centrum. Och från Mora centrum så ska vi upp på berget. Nej, det ska vi inte. Vi ska aldrig upp på berget. Det är något fel på det där berget. Och på folk som vill upp för ett berg. Jag vet inte vad det är för fel på folk. Varför öppnar du inte bara? Varför öppnar du inte bara? Varför drar du ur sladden för? Den ska inte vara i. Nej, men varför drar du? Du måste ju kunna öppna. Ni som tittar här, ni kan få ställa frågor till Fia. Yes. Till på torsdag. Mm. Som hon kan svara på i bloggen. Mm, det blir jättebra. Hon ställer alla frågor. Alla frågor. Svarar du på alla frågor? Jag svarar på alla frågor. Nu har hon lovat er att hon ska svara på alla frågor som ni skickar in. Jajamensan. Kommentera under på den här bloggen kan ni göra. Mm. Eller imorgon. Eller ja. Kommentera bara. Eller skriv på Facebook eller någonting. Om ni vill ställa frågor till Fia. Som har varit med i min blogg förra året också. Mm. För ni som inte är med. Och hon var med på musikvideon. Mm. Hon sjöng i låten. Ja, gud ja. Och hon ligger och fiser just nu. Nej. Det gör jag inte. Så, ställer jag frågor. Vill ni ställa frågor till Fia? Till hennes blogg som hon ska ha på torsdag? Mm. Den måste komma upp på torsdag också. Eftersom fredag så är det ju... födelsedagsblogg. Mm.
Men om de skriver svar, vi spelar in den innan vi åker till Nusnäs. Alltså svaret på frågorna. Så kan vi klippa ihop den med Nusnäs-videon på torsdagen. Ja, det spelar ingen roll. Nej, absolut. Så de ska kommentera under den här vloggen. Ja, fram till torsdag. Mm. Så skriv. Precis, fråga på. Bland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen, att någon kan vara trumpen och inte må så bra. Glöm inte att prenumerera på Djurgas.